Nej, då kan man ju inte prata. Men du, jag tror att Alex har ont i tån. Och titta, där har ni sån där som man kan ha och titta på tänderna också. Ni har kollat tänderna. Den där slår man på knäna med, visste du det? Den gula som du håller i. Den slår man på knäna. Så då ska man göra så här, ska benet gå. Ska man slå så, då ska man göra så. Det går väl inte att öppna den? Det finns inget kaviar i den. Det är kaviar. Ja, det är kaviar. Tycker du om kaviar? Jag har redan använt massa kaviar. Har du ätit upp den? Nej, för det känner jag här. Massa kaviar. Den är borta. Den där kan man nästan bada med, va? Oj, nu får hon en spruta i rumpan. Nej! Ta på handen, det är mycket lättare. Ja, men den i rumpan då. Ja. När jag fick spruta, då fick jag faktiskt en spruta i rumpan. Hon måste kolla om du har tvättat öronen. Du åker med buss. Ska du åka buss? Ja. Nej. Det är buss. Det där är ju en stege. Kan du klättra upp? Det är en säng. Men det är bara... Ja, så gör man också med ögat. Ser du något då? Ja, se någon lite. Kolla han då. Han har ju hittat upp till i sängen. Ja, när man inte är 3 år så. Nej, hon var inte sängen. Där går sönder. Man får hoppa på studsmatta. Inte hoppa. Det känns inte som man hoppar på mina älskling. Du, hur ser Sun ut nu för tiden? Nej, det är Sun. Han var lite grå. Och det andra var? Rune. Han var faktiskt lila. Nej, rosa. Lite rosa. Rosa lila. Vad gör du? Kan du dra upp den igen? Åt andra hållet får du dra. Spindlar. Var det en spindel där uppe? Ja, självklart vill du också göra då. Bara för att jag råkar. Du är inte riktigt lika lätt längre. Nej, ni vet. Men det är för att Kim väger inte lika mycket som det är. Du ser ut som du håller på och flyger. Det är uppe som Corona brukar sitta. Vem? Corona brukar sitta där uppe. Vem är det? Klättrar inte bortåt. Vem är Corona? Det är inte bortåt. Så snart kan rasa. Vill ni inte då? Corona brukar väl ta samma som Kim gjorde uppe. Vem är Corona? En kompis? En katt. En katt? Kan inte jämföra Hailey och Kim med katter? Alex?